över till Malmö där Göran Winberg tidigare idag träffade grabbarna i Europe. Hur känns det nu? Premiär, Europa-premiär hemma i Sverige igen i Malmö. Det är bra. Ja, det känns bra helt enkelt. Är det pirrigt? Det var en överrumplande fråga liksom, var det inte det? Är det pirrigt? Än så länge, jag vet inte vi har hunnit tänka på det riktigt. Och sen har vi självklart lite nervöst att spela hemma i Sverige igen. Det har vi inte gjort på några år nu. Rent showmässigt så har vi gjort ungefär samma sak i Asien som vi gör nu. Är det samma saker som ni spelade i Japan och Indien som ni bjuder på här i Sverige? Inte riktigt, vi möblerar om några låtar och ett nytt stage set och nytt ljus. Med soffor och grejer nu. Soffor har vi, ja. Många kritiker skrev om eran förra LP att, om den sista LP:n att det här skulle bli Europes riktigt stora genombrott. Men den har inte lyckats så där 100%. Den vandrar inte iväg lika bra som den förra. Är ni besvikna? Nej, man, vi har väl, om man säger så här långt har den väl sålt ett par miljoner runt omkring. Det är jävligt illa. Det är ju skit tråkigt. Men grejen är att vi har ju dåligt. Vi kommer ju att släppa en ny singel här om en månad skulle jag tro. Let the Good Times Rock, och vi såg just videon till den och den var väldigt bra, så vi är otroligt nöjda. Så vi har absolut inte slutat jobba på skivan eller någonting, utan vi kommer... Vi har precis börjat vår världsturné och det är på turnéet rockband säljer plattor, så att än är inte slaget rågat. Skrivs det ny musik? Skrivs det ny musik? Ja, det skrivs. Vi latsar med nya idéer. När vi är i soundcheckar så spelar vi lite på nya idéer. Vi har lite grejer, men än så länge har vi inte provat någonting live. Vi får se senare på turnén kanske. Nu ska ni spela i Europa. Är det Amerika sen eller? Ja, det är målet. Det beror ju lite grann på hur det går naturligtvis. Om man nu ska åka dit och fortsätta turnera eller gå in och göra en ny platta helt enkelt. Vi kan inte visa några bilder här för grabbarna spelar just nu. Men tittar ni på Ritz TV2 torsdag klockan 18, då bjuder vi på bilder. Eller hur? Spela just nu. Wow. Ja. Ja, vi får väl läsa i tidningarna imorgon vad kritikerna tyckte.